på Blindesberg tyckte jag höll väldigt, väldigt bra. Fick en tuff uppgift då och höll väldigt bra till tredjeplatsen. Så om hon bara håller sig i trav... Är det hon som tar ledningen eller? Ja, men vi hörde ju där och ska säga också att bara hon kommer rätt på det. För det blir inte bara att skicka iväg henne. Men hon är snabb ut bakom bilen, men måste ju ändå hålla sig i trav också. Men hon är en av spetskandidaterna. Har vi svaret också, 164 000 alltså med 1180. Tänk om vi skulle få till skräll här inom V86-spelet och just på Sobal också, det har varit skrävligt den här kvällen. För att se hur det går, dags för den sista avdelningen, det är ett storlopp, 640 meter, det kan bli lite här. Galopperar gör nummer 2 Windy Cindy redan innan bilen släpper. Den släpper iväg fältet, ett jämstart, 6 Moons Black Lady öppnar allra snabbast utifrån en fråga, men kommer till ledningen. Mellan hästar finns nummer 5, Elia Gamble, 4 Kevin Sita Mayo, galopp för nummer 1, Zoom Zoom. Det var Matti i felfil, finns näst sista bit i nuläget i överkant där. Tillsammans med Jorma Contio, får flytta lite på sig där, korrigera sina hästar för att det är ett Zoom Zoom galopperade galopp för nummer 8, Unchained Felix. I tätt, 4 Carmen Sita Mayo, alldeles strax upp till varvspasseringen, 3 Centen som oss finns i ryggen, 6 Moons Black Lady först i andra spåren, 11 Blankt, första 500-ringen, tredje utvärdet sitter nummer 10, Love No Limit. Den som nu kastas iväg via tredje spår ska helst kunna köta ledningen, för de har inte riktigt med det framme, här kommer farandes här nu. Och den här skulle ju vara otroligt gynnad om den kom ner på innerspår och helst kan den gasa allt han har här nummer 10, Love No Limit. Och... det är en ribbig körning, han kommer till spets. Det där är den väldigt gynnad av. Även om det var bara en sån här galopp för storfavoriten Elva Matti i kön i tredje utvändigt. Då är Lando Limit helt plötsligt i ledningen och börjar varvet på 1.11,4. Men väldigt vaket utav Bejo Heiskanen. Som är vann den förra V86-avdelningen här på Solvalla, den sjätte avdelningen med Jaganashi. Den är på väg mot en dubbel, ja, de, är det någon som kan hota den? För den fungerar ju bättre när den är i ledningen, nummer 10, Love No Limit. 4, Kevin Sita Mayo finns där bakom som 2, 3 Centen Sås har fått fritt som 3 i nuläget. Ja, det är väl möjligtvis den, om någon ska slå ledande 10, Love No Limit. Heiskanen är jätteorolig där framme i nuläget. Med 10, Love No Limit, de närmar sig bakifrån. 4, Carmen Sita Mayo och 3, Centen Sås. Men de kommer inte i fatt, nummer 10, Love No Limit. Och Heiskanen blir dubbelsegrare, även han, inom V86-spelet. Ja, vilken härlig uppvisning av Heiskanen. Han kommer uppifrån Åby, han hade 2 hästar med sig och sätter dit på dem. Ja, det här var väldigt snyggt gjort. Han gjorde det här draget, varvet kvar. Och det var ju så viktigt att han kom ner på ett innespår, för vi såg ju hur hon sprang och bröt. Och det var ju nära att det inte lyckades, men det gjorde det. Och sen var det ingen snack upp saken. Och favoriten som vi inte kunde se. Nej, det var bara att hoppa i den och bara kasta sig då. Men Heiskanen, han bara körde. Hästen skulle vända till höger och han mot vänster, eller hur var det? Jag vet, det så... Nej, den skulle gå till vänster. Det fattar inte jag, men det såg konstigt ut. Så konstigt att innan såg väldigt bra ut i loppet. Hur mycket kuskseger var det kontra hästen? Alltså det var en väldigt bra prestation och varvade på 11.4, så absolut att hästen var otroligt bra. Men draget Vejo Heiskanen gjorde var ju ändå vinstgivande. Matti galopperade, hon brukar inte ägna sig åt den gångarten, han vill se av. Nej, vi såg inte vad som hände, hon var inte bild otroliga när galoppen kom, utan här kom det. Ut på den sista bort till långsidan då. Sympatigalopp. Det gick ju väldigt fort i det här läget också. Jag är väl inte riktigt van kanske de farterna, men... Varför springer du så snett med huvudet den här hästen? Det är ju fel. Ja, vissa gör det bara, så de komplicerar då. De tycker att det är lättare att springa så. Men som kuskar är det väldigt frustrerande att köra den här som springer. Nummer 10, Love No Limit, och vi ser ju det.